Teknikföretagen presenterar idag sin konjunkturbarometer för årets tredje kvartal. Budskapet är dessvärre att konjunkturen fortsätter ner och att nedgången nu sker i ökad takt. Tidigare i år så har vi haft en nedgång i produktionen på 4% och vi hade en viss stabilisering under andra kvartalet, men vi kunde konstatera att leverantörsföretagen indikerade att konjunkturen fortsatte att fördjupas. När vi nu är framme vid tredje kvartalet så kan vi konstatera att samtliga grupper av våra olika leverantörer, det är leverantörer till bilindustrin, det är leverantörer till tele- och elektroindustrin, det är leverantörer till maskinindustrin och det är leverantörer till bygg- och anläggningsföretagen. I alla dessa grupper så sjunker nu ordervolymerna. Så vi har alltså en tilltagande nedgång i konjunkturen, en nedgång som nu också sker på bredare front. Vad vi ser här är ju en exportledd konjunkturnedgång som nu då sprider sig i ökad omfattning också till mindre och mer hemmainriktade företag. Det här är då en bild som inte riktigt tycker vi stämmer med vad vi hör från Konjunkturinstitutet och en del bankekonomer som räknar med, de talar för det första om den kommande återhämtningen i ekonomin och de menar att den här kommer att ledas av en ökad inhemsk konsumtion. Vi ser då dessvärre som sagt en exportledd konjunkturnedgång som sprider sig allt mer till den inhemska ekonomin. Det här betyder att vi också nu har färre företag som efterfrågar yrkesarbetare. Det var låg nivå redan andra kvartalet, 14% bara. Nu har det fallit till 12% utav företagen som anser att de har brist. Och det är lika låg nivå som vi har sett tidigare. Kapacitetsutnyttjandet, företagen redovisar i samma omfattning som förra gången. Och det betyder att det bara är 35% av företagen som kör för fullt. Det här är då siffror som vi normalt brukar ha när vi har lågkonjunktur. Jag undantar då de mycket kraftiga recessionerna i början på 1990-talet och nu senast under finanskrisen. Konjunkturen fortsätter alltså neråt. Det visar då siffrorna här från orderutvecklingen som företagen har rapporterat in för tredje kvartalet. Och summerar vi upp det här så gör ju numera teknikföretagen en egen konjunkturindikator som har visat sig vara väldigt ledande för produktionen och den pekar fortfarande neråt. Och det betyder att vi har att räkna med att produktionsnivån också för teknikindustrin kommer att fortsätta ner.